Startupresan presenteras av Visma SPCS. Just nu håller jag på att göra klart hemsidan för smyglanseringen. Och det kommer bli en liksom enklare hemsida den här gången, men den blir väldigt snygg och bra för det är liksom en tydlig mall som man jobbar med. Snart kommer vår smyglansering äga rum och det blir då en beta-version av appen. Vi kommer bjuda in liksom friends and family, men också gå ut på Instagram och köra lite annonsering och sådär för att liksom trycktesta. Tycker folk att den här appen är bra? Är det någonting vi behöver ändra? Och sen så kommer vi lägga till ännu fler funktioner och ha en större lansering lite längre fram. Det händer väldigt mycket kul just nu, men det känns som att så här, med entreprenörskapslivet så är det liksom alltid ett jäkla men. Så är det alltid nästa liksom utmaning som man tänker på. Och nu är det ju att vi måste få bolaget registrerat. Hej Gustav! Du, jag måste bara kolla med dig. Hur har det gått med bankpapprena? Vi har ju flera olika delägare i det här företaget, så pappret har liksom fått åka runt till flera olika personer som skrivit under, skickat vidare. Och nu är jag sista instans. Och jag har fortfarande fått det. De skickade jag till dig i torsdags. Alltså jag fattar inte, hur lång tid ska det ta med posten? Alltså vi har fortfarande inte fått något. Okej, okay. Men du gör så här, kolla idag om du får dem idag. Om du inte har fått det så lovar jag att då kommer jag upp så skriver vi på dem tillsammans. Ja, alltså då får ju Maria typ skanna. Alltså ja, nej men det får lösa sig. Men jag har i alla fall en positiv nyhet också. Och det är att vi har kommit med i inkubatorsprogrammet nu. Ah, shit vad kul, snyggt jobbat Stina. Jag och Maria har sökt in till en inkubator för att få liksom guidning, stöttning och få en liksom rådgivare men också få hjälp med finansieringen. Och nu har vi precis fått besked att vi kommer in. Men jag tänkte också på en annan sak, det här med bokföring och ekonomin. För så fort vi drar igång så kommer vi ha lite utgifter och så. Hur tycker du, ska vi lägga ut ekonomin eller sköta bokföringen själva? Alltså jag är verkligen inte expert på det, men jag har en person som kan hjälpa dig ganska snabbt med de svaren du behöver. Så att jag skickar kontaktuppgifterna på en gång. Ja, ah, bra. Så vi känns som att vi är på rull med allt som vi kan liksom göra. Verkligen. Jag skickar dem på en gång. Jättebra. Tack så mycket. Hej. Hej. Stina ska få hjälp av en expert från Visma SPCS som kan svara på hennes viktigaste frågor om att starta och driva företag. Framförallt vill Stina undvika de vanligaste starta eget misstagen och lära sig mer om hur man sköter företagets ekonomi på ett smart sätt. Men också vad hon ska fokusera på i uppstarten när allt händer på en gång. I Sverige väljer flest småföretagare Visma SPCS för sin bokföring, fakturering och lönehantering. Och här jobbar företagsexperten Bo Gunnarsson som har 30 års erfarenhet av att hjälpa andra att lyckas som entreprenörer. Och idag ska han hjälpa Stina. Jag skrev ner några frågor här som jag funderat på. Vad är det viktigaste jag ska tänka på nu när jag startar det här företaget? Jag skulle påstå att det allra första det är att tänka kunder. Vem är din kund eller vilka är dina kunder? För det är utifrån det du ser målgruppens behov. Och det är det behovet du ska hjälpa dem med att få ordning på. Det absolut viktigaste när du startar företag det är att du får med dig dina kunder. Kunder är de enda som bidrar med pengar in i en verksamhet. Inga pengar in, inget företag. När kommer vi behöva börja bokföra? Så när borde man liksom skaffa ett bokföringssystem? Jag tycker ganska tidigt. Du börjar bokföra egentligen när du har din första transaktion. Och det är ju egentligen aktiekapitalet när du bokför in det. Så det är ingenting att vänta på. Utan har du ordning från början, du ser koll på läget. Då blir mycket tryggare ditt företagande. Du vet hur det ligger till. För du kan se varje dag, varje vecka, varje månad. Hur ligger vi till nu? För i början är det kostnader. Och sen innan intäkterna kommer så håller du koll på dem. Och där kommer också budgeten in. Gör en budget och se det som ett träningsprogram. För första budgeten är ett nystartat företag. Det är en kvalificerad gissning. Men ju närmare sanningen du kommer och du lär dig så mycket av det på vägen. Så att det blir ses som ett träningsschema fast för företaget. Man är rädd för att göra någonting fel som gör att man får någon brev på posten. Och någon fet betalningsanmärkning. Eller någonting ännu värre som man liksom känner att man har ingen kontroll. Det är därför som är motivationen till att få ekonomin rätt från början, att man inte vill ha Skatteverket efter sig. När vi börjar med bokföringen, tycker du att liksom, kan vi göra det själva även om vi inte har jättemycket ekonomikunskap? Eller borde vi lägga ut det på en gång? Eller hur? Där känner man en liten stress av att här, man vill inte ska bli rätt, så man vill inte göra fel. Men samtidigt har man inte jättemycket resurser. Jag tycker vi kan göra en kombination av det. För det du fakturerar ut bokförs automatiskt. Det du köper kan du göra själv eller låta en redovisningsbyrå göra.
Utan det bästa är alltså att leta upp en redovisningsbyrå som förstår er verksamhet, vad ni jobbar med och kommer fram till vem gör vad. Sen jobbar man i samma program. Vad kan man få hjälp i uppstarten? Har ni något sätt att hjälpa till? Eller liksom, nu är det ju jättebra att kunna prata med dig så här. Men om man har, ja, vill lära sig lite mer grunderna eller något sånt. Precis som du säger har vi ju mycket bra starta-eget-guider. Vi på Visma.se har inte bara bokföringsprogram och andra produkter du behöver för ditt företag. Vi har starta-eget-guider, starta-eget-skolor för mycket tips, inspiration, kunskap inför din företagsstart. Vi har bra checklister, vad ska du tänka på inför starten, mallar och även mycket kunskapsartiklar. Och det betyder att vi är med dig från din företagsidé och hela företagslivet. Mm. Så vi har, det har mycket kunskap samlad. Och med att jag har väldigt många kollegor som är duktiga på att skriva bra texter, informativa, utbildande, så är det jättemycket tips och kunskap att hämta där. Glöm inte Nyföretagarcentrum som finns i hela Sverige med väldigt bra rådgivning. Och det som är intressant med Nyföretagarcentrum är att de följer upp verksamheten och vet hur mycket längre överlevnad är på de företagen. Så det är dokumenterat bra rådgivning. Nu när vi börjar, alltså, hur är det bästa sättet att finansiera uppstarten skulle du säga? Jag tycker att du tidigt ska kontakta banker, antingen den du har privat eller om vi är på varandra, men på varandra stycken. Och istället får berätta att vi har startat ett aktiebolag och vi kommer behöva en checkkredit för att klara likviditeten. Och då känner du lite hur intresserade bankerna är av ert företag. Annars kan man säga att 80% finansierar med privata medel, det vill säga låna privat eller ha medel. Så definitivt, du behöver ett bankkonto, det har du till aktiebolaget. Men utmana banken på en checkkredit så att du har den här lilla bufferten i början. Kan man också, alltså fundera lite på det här med lån och så. För vi kommer behöva göra en större investering när vi tar in en kodare och köper appen och sådär. Hur skulle du säga, vad är bäst att tänka där? Är det liksom lån eller är det bäst att låna från sig själv att man investerar? Helst ska man inte göra det utan det är ju aktiebolagets investering. Och därför är det bara att prata med bankerna nu redan så att de har koll på er plan, hur den ser ut framåt. För då hinner de också vänja sig i tanken att få titta på er, hur ni funkar som företagare. Och när de helt plötsligt ser tjänsten igång, då förstår de att det här är någonting. Så smyg inte med utan prata med banken fortast möjligt. Det jag har hört är att det är väldigt svårt att få banken med på tåget så att säga. Och att väldigt många går in med liksom en stor investering av sina privata pengar. Hur skulle du säga att det ser ut där? Alltså vad... Tyvärr är det som du säger att många banker är väldigt försiktiga just i uppstartsskedet. Och då får man titta lite bredare på vilken finansiering som finns. Almi har till exempel, det finns mikrolån. Men undvik när du startar ett aktiebolag att använda allt för mycket egna pengar. Och det måste du tänka till en egen privat budget från början. Hur mycket som får användas dit. Och det är likadant apputveckling. Beräknar du den på 3 månader eller på 3 år? Det är också skillnad hur snabbt det blir en kommersiell tjänst. Crowdfunding. Crowdfunding är helt klart ett bra alternativ för dig. För du vill inte ta in investerare utifrån. Utan istället bygga upp ett community med recept. Och då är det naturligt att man frågar tänkta blivande användare. Vill ni vara med och finansiera detta från start? Och vad tycker du man ska erbjuda dem då? Är det typ premiumfunktioner, premium, alltså, eller vad behöver man erbjuda för att få in pengarna? Dels att man är ju med i utvecklingen. Och det kan göra att du får en bredare publik som är med och utformar. Och egentligen både liksom vilka funktioner, med vilken ordning funktionerna ska komma. Det får du hjälp av med en större grupp användare. Det är ju verkligen en utmaning för oss nu att få in pengar till företaget. Och då tror jag crowdfunding, alltså det kan vara en bra idé. Det känns lite utmanande att få in det konceptet, men ja, just att få med användarna. Och det är så många steg man vill ta liksom. Det är så svårt det här lite så här, vad man ska prioritera i början. Men du tycker kunder, alltså ja. Vi behöver få in kunderna. För det är också det, vi måste sätta ner så här, KPIs och liksom bara så här, vad är vårt viktigaste mål nu? Få in kunder. Stina har en jättebra affärsidé. Men om man inte får med sig kunden i utvecklingen så är det risk att de bygger något som ingen vill ha. Något av det viktigaste Stina ska tänka på är att ha kontroll över ekonomin. För har du kontroll över ekonomin, då kan du slappna av när du har koll på läget och fokusera på dina kunder och din verksamhet. Ja, men det var jättekul att prata med dig. Alltså, jag känner mig väldigt inspirerad nu att sätta igång och få in de här kunderna. Vi har ju också på att vi har så här en hemsida där man kan signa upp sig för att få alltså, på en mejllista bara så att man kan liksom följa upp där som är bara så här, en första grej, tänker vi. Och det är jättebra att börja där för just att sprida informationen.
Förr i tiden hemlis till man lanserade, idag är det tvärtom. Utan bredda kundkretsen, bjud in och engagera. De tre viktiga sakerna du ska tänka på när du startar företag, det är fokus på kunder, kontroll på ekonomin och ta hjälp. Det finns jättemånga som stöttar dig i ditt företagande. Startupresan presenteras av Visma SPCS. Resan är skapad av Driva Eget, en av Sveriges största företagssajter som används av hundratusentals företagare. På driva-eget.se/startupresan berättar vi om all kostnadsfri hjälp vi ger dig som vill bygga ett framgångsrikt företag.